ska jag visa lite om vattnets faser, vatten i fast flytande och gasform med hjälp av en sån här vattenkokare av glas. Och som ni ser så har jag en, den är här då, vattenkokaren av glas. Jag har fyllt vatten som har temperaturen 71,8 grader. Och det här mäter vi med en sån här givare som är nerstoppad i vattnet och kopplad till den här digitala termometern. Har vi vatten i fast form, alltså en isbit, och lägger ner, så tror inte jag att ni blir så förvånade om ni ser att temperaturen kommer sjunka lite, va? Och vi kommer också kunna se väldigt tydligt att det här varma vattnet gör att isbitarna smälter, eller hur? De övergår från fast form till flytande form. Men vi kollar här vad som händer när jag sätter igång den här vattenkokaren. Jag stänger av den så det inte låter så mycket, men visst såg ni här att det kommer bubblor från botten av vattenkokaren, och det är här nere som det blir varmt. Och då är det ju så att vi har vatten som blir varmt, vatten i flytande form där vi tillför energi, då kommer det vattnet övergå i gasform. Så det som är i de här bubblorna som stiger från botten av vattenkokaren, det är vatten i gasform, det är alltså vattenånga. Och då kan vi också få syn på genom att om jag håller ett glas här inne, så kommer ni få se hur jag kan fånga upp den här vattenångan och få liksom vattendroppar i glaset, eftersom det snabbt kommer kondenseras. På insidan av glaset så ser vi små vattendroppar, och det är den här vattenångan som har mött det här kalla glaset och kondenserat, så blir det vattendroppar. Det finns också vattendroppar på insidan av vattenkokaren här. Den rök som vi ser från när vatten kokar, det är pyttesmå vattendroppar. Det är nämligen så att en gas kan man inte se, och det vi ser här, man kan inte se en gas eftersom molekylerna har släppt taget om varandra. Så det vi ser här, det är pyttesmå vattendroppar. Så här ser det ut nu när vattnet kokar för fullt. Stora bubblor som kommer från botten av vattenkokaren. Vattnet övergår från flytande form till gasform. Och skulle vi låta det här stå och koka kanske 10 minuter eller så, så skulle vi också kunna se att den här vattenytan skulle sjunka, eftersom det nu försvinner vatten här som övergår i gasform och försvinner. Och jag skulle kunna se på fönstren bakom mig, så skulle det bli lite immigt när den här vattenångan möter det kalla glaset. Alltså, vad är det i bubblorna när vatten kokar? Jo, det är vatten i gasform, och det ser vi jättetydligt här. Och nu har vi ju nått nästan 100 grader i alla fall, och det är den temperaturen vatten kokar.